Utav alla kämparna så är Link den jag helst vill slå upp. Jaså, varför då? Vi föddes ungefär samtidigt och vi skjuter båda pilar. Han snor ju min stil här! Snälla! Att jämföra Link med dig är som att jämföra en stjärna med en lägereld. Va? Kolla på hans robusta ansiktsdrag. Hans kindben skulle kunna skära glas. Jorden till Viridi. Jag skojar bara. Naturens gudinna skulle aldrig intressera sig av någon hårlös apa. Åh, människor är inte så hemska. Jag skulle kunna presentera honom för dig, om du vill. Om du insisterar. Tillbaka till striden framför oss. Pitt, du kan reflektera Links projektiler med dina Guardian Orbitars. Passa dig bara för hans läckra klarshot. Det här är inte den Zelda du är van vid. Jag har hört att hon inte längre byter form i strider. Just det, men hon har en ny specialattack. Fantomslaget. Var får hon fantomen ifrån? Svårt att säga. Magi? Wow, jag visste inte att hon var så kraftfull magiker. Jag skulle säkert kunna göra något liknande, men det är ganska mörk magi. Så vilken del av dig ska jag använda för att göra din fantom? Min fantom? Du behöver inte göra det för mig, Lady Palutena. Och var inte rädd, jag ska bara väpna dig och sen... Vad kommer det att kosta? Och jag vet inte, kanske bara din själ? Det är något blek han blev! Du skrämde honom verkligen! Lyssna Pip, om du kan slå ut Zeldas fantom kommer hon inte kunna kalla tillbaka den på ett tag. Håll ögonen på henne! Jag önskar jag visste Sheiks sanna identitet. Det är en av vår tids stora mysterier. Skämtar ni eller? Ni kan inte mena allvar! Jämfört med de andra kämparna rör sig Sheik väldigt snabbt. Blir inte överväldigad av Sheiks snabbhet, särskilt inte i närstrid. Den där Ganondorf-killen osar verkligen ren ondska. Han kan ta en annan form också. Som Ganon är han känd som fläskets konung. Faktiskt är det mörkrets konung. Han har tvingat Hyrule till undergångens rand flera gånger än jag kan räkna. Min ärkeskurks databas hittar ingenting om hans förflutna. Wow, jag visste inte att du hade den appen. En gudinna måste behålla en del mystik. Huh? En sak du borde veta, Pitt, är att det finns många olika Ganon. Precis som att det finns fler Link och Zelda. Men låt inte det förvirra dig. Jag har studerat Ganon Canon i flera år. Kom ihåg, Ganondorf är lika tung som han är kraftfull. Använd det till din fördel. Hans ögon är lika stora som mitt huvud. Han måste vara den berömda Toon Link. Var fick han det namnet ifrån? Det är antagligen för att han ser ut att vara tagen från en tecknad film. Ja, jag förstår hur det ligger till. Hur är det fatt, Pete? Det är inte rättvist, Lady Palutena. En Link är stilig och den andra är bedårande. De har ju snott de bästa delarna. Åh, är stackars Pete en smula osäker idag? Skärp dig nu, Pete! Du har en fight att fokusera på. Så här är det. Toon Link är snabb, men är lättare än vanliga Link. Låt inte hans vapen distrahera dig. Inte hans enorma sötigt heller. Håll dig lugn och planera det bästa motanfallet. Kolla in här supersnyggo här. Är det avundsjuka jag har i din röst, Pitt? Varför skulle jag vara avundsjuk på Marth? Ja, han är en prins till att börja med. En stilig prins. Och du är bara... Hur som helst, prins Marths farligaste attack kommer från spetsen av hans svärd. Se upp för hans klinga när du är nära. Så jag borde antingen slå honom från avstånd eller gå riktigt nära. Han kan kontra också, så var på din vakt när du går i närstrid. Om du anfaller från avstånd, använd föremål för att utöka dina chanser. Ser Ike lite annorlunda ut tycker ni? Lite tuffare? Hans kläder ser annorlunda ut. Och hans svärd är ännu mer skrämmande. Ja, jag antar att du har rätt. Och han har verkligen inte åldrats väl. Ja, jämfört med gudar och änglar som oss så är Ike bara en bebis. Jag vet inte hur gammal du är, Pitt, men du ser inte ut som att du har vuxit alls. Och det ska du säga. Hur gammal är du egentligen? 10? En gudinna avslöjar aldrig sin ålder, Pitt. Sluta nu, ni två. Tillbaka till Ike. Han har en kraftfull sidosmärs som kan slå ut dig. Men den är också hans svaghet. Han är sårbar då. Så parera den och slå tillbaka.
Jag gör anspråk på seger i Skyworlds ära. Skyworld, Skyworld! Ja! Skyworld, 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 Skyworld! Det är något märkligt med den här kämpen, Lady Palutena. Det där är Robin, också känns som avataren. Jag undrar vad Crom är. Vem vet, han tar säkert en tupplur hemma. Jag är minsann ingen latmask. Wow, var kom du ifrån? Robin är en begåvad strateg och bemästrar både Levin-svärdet och magi. Definitivt mer användbar än en simpel svärdsman som jag själv. Plus att du och Ike är för lika. Ingen idé om er två karaktärer som praktiskt taget är kopior, eller hur? Ursäkta mig? Dessutom sa inte du någon IT-attack som Ike, eller hur? Var tysta! Tillbaka till striden. Robin kan bara använda Levins svärdet och magi ett par gånger. Använd den begränsningen till din fördel, Pitt. Ska bli! Den här striden är så gott som vunnen! Var inte så säker. Till Robins final smash tänker jag hjälpa till. Och då får ni smaka på ett bittert nederlag. Vi vet att du försöker spela hjälte och så, men du kan bara hjälpa till om Robin får en smashball, visst? Ni ska få smaka på ett bittert nederlag. Så fort som Robin får en smashball. Den här kvinnans kampstil är väldigt lik Marths. Det där är Lucina. Hon brukade presentera sig själv som Marth, så vissa likheter är oundvikliga. Va? Stal hon någon annans identitet? Ja, det var inte riktigt så. Marth hade blivit en legend under hennes tid. Hjältekungen. Så Lucina tog det namnet för att öka moralen i sin egen armé. Ser det som en symbol för hopp. I förtvivlans djup. Det var ganska djupt. Det syns inte på henne, men jag har hört att hon har ett bra sinne för humor. Jag får försöka dra några skämt och se om det får henne att mjukna. Spetsen på hennes svärd är inte lika farligt som Mars, men hennes attacker är mer balanserade, även om de inte är fullt lika starka.